räknade faktiskt på det där häromdagen och det visar sig vara mellan 1500 till 2000 jobb man har varit på. Så att visst finns det en viss erfarenhet här. Det hela började med farfar som startade familjeföretaget och det ledde till farsan, sen min farbror, brorsan, kusiner och morbröder. Och vi alla har varit eller är fortfarande målare. Man kan säga att det rinner färg istället för blod i våra ådror. Jag brukar skämta om farfar hade blivit hjärnkirurg hur det hela hade sett ut. Lite annorlunda kanske, men man är ju en färgglad prick och en plankstrykare i all ära, så det är bara att acceptera. Men lite mer seriöst, har jobbat i ett antal olika länder, Australien, England, Tyskland, Frankrike och sen givetvis här i Sverige. Och här har jag både varit anställd och drivit eget i 25 år, så känner att kunder kan känna sig trygg när man dyker upp.